Idag ska jag förbättra My Love med Sebastian Tarros. Den släpptes för 4 dagar sedan på Spotify. Han har inte själv gjort någon video till den än, så hej, jag kanske är först. Jag är inte först. Så nu kastar vi oss handlöst in i FF Studio. Let's go! 130 bpm är den här rackaren, va? Jävligt fet låt för övrigt. Det går typ inte att förbättra den så mycket egentligen. Så att jag har faktiskt inte gjort någonting med den här i början. Jag bara låter den rulla liksom. Man måste ju inte förstöra allt här i livet. Så att jag bara lät den rulla liksom. Wow, här kom symaskinen in. Väldigt progressive house inspirerad melodislinga grej typ som jag tyckte passade helt okej kanske. Oj oj oj, vad händer här? Här kommer alltså min kärlek in tillsammans med Knapriser och ryssen kommer och symaskinen fortsätter här. Vad ska hända nu? Ingen vet. Vi lyssnar på hela build-upen och droppet. Och vad som händer här är väl typ kicken och min kärlek. Och lite andra trummor typ. Men vad som också händer är originalet som jag bara har klippt korta chops ifrån. Fett skönt. Och sen blir det break igen. Jävla bra låt alltså. Nej men riktigt bra låt. Det var svårt att förbättra den. Jag tycker att det blev egentligen sämre såklart. Som det alltid blir. Men skitsamma, nu master vi den. Och hur gör man det? Jo, man tar in en sausage fattener. Tackar, tackar. Och den här är då perfekt inställd redan, så jag tänker inte röra någonting. Vi tar en lyssning. Fantastiskt. Nu fakturerar vi. Tack så mycket för att ni tittade. Se nu till att kolla på när jag förbättrar Bulles nya låt Hype Beast. Och även Annis Don Deminas låt Utanför. Båda dessa finns i spellistan som dyker upp där. Tillsammans med alla andra knasiga förbättringar jag har gjort. Tryck på like och prenumerera om du är ny. För jag kommer aldrig sluta komma upp på din startsida annars. Tack så mycket, ni är bäst. Tryck på länkarna och dra åt helvete sen efter det.